men vi har idag något av ett klipp som ikullkastar allt detta, som definitivt visar att svenskar och norrmän har liksom blivit olika raser, om man så vill. Det är en svensk kille, kanske från Norrköping, som är ute och kör bil i Norge, och han kommer då fram till en vägspärr. Det här är så jävla kul. Ja, det här är mitt favoritklipp i år. Säger jag innan redan nu. Ja. Vägen är då avstängd när han kommer dit. Han kommer inte fram, så är det bara. Vid spärren råkar det då finnas en skylt som säger att när vägen är öppen så får bara fordon då som väger mindre än 7,5 ton passera. Men mannen från Norrköping missförstår den här skylten. Han tror att det handlar om hur länge det dröjer innan vägen... Jag är sugen på att se det här klippet. Men han tror att det handlar om hur länge det dröjer innan vägen är öppen igen. Så han ställer sig då och väntar länge i timmar innan norsk tv till slut dyker upp och frågar vad han gör där. Så underbart, kolla! Men varför finns det inga skyltar för det? Det står skilt. Ja, 7,5 står det. Kan för fan skriva så att man begriper på skyltarna hur man ska ta vägen då? Ja, det står det där. Ja, 7,5 T. Det är 7,5 timme. Nej. Jo. Den är för över 7,5 ton. Nej, det, alltså man kör i 70 så ska man hinna läsa de där skyltarna. Var är du på väg nu? Ja, jag ska vända nu och åka tillbaka och komma till Drammen, för jag får inte följa med över. Men var skulle du då? Till Bergen. Men då du såg skylten, vad tänkte du då? Att det var stängt i 7,5 timme. Vad stod du på skylten då? 7,5 T. Nej, T. 7,5 T står det. Men det är inte första gången det är problem med skyltar när man kommer i Norge. Det är otroligt dåligt där. Ja, härligt. Ja, jag älskar det. Jag älskar det. Du sökte honom. Ja, jag förstår honom också. Ja, jag förstår honom också.